Första rättegångsdagen mot ubåtsmannen Peter Madsen är avslutad under stort mediepådrag här inne i Köpenhamns tingsrätt. Egentligen kom det inte fram någonting nytt i övergripande mening. Jag kan säga att rättegången slutade med ett ganska stort jaha. Det har kommit fram detaljer om tidigare kända uppgifter. Peter Madsen förhördes nu under eftermiddagen. Han håller fast vid samma förklaring, sin andra förklaring till hur Kim Wall dog. Han säger att det på grund av misstag han gjorde blev ett undertryck i ubåten. Den fylldes med avgaser som dödade henne. Det här var inte meningen, men det var misstag han begick. Så resonerade han. Det han ännu inte har beskrivit är själva styckningen av kroppen. Han har berättat om dödsfallet, han har berättat om hur han hamnade i en psykos, som han själv beskriver det. Och bara såg den döda journalisten som ett problem, någonting som han var tvungen att lösa på sitt, ska vi säga, tekniska sätt. Åklagare Jakob Buck-Jepsen låg på honom ganska hårt för att få fram ett motiv till att man kunde välja att stycka en människa. Buck-Jepsen ville ha det till att det fanns sexuella motiv, liknande drivkrafter bakom det Peter Madsen senare gjorde. Under stigande irritation slog Peter Madsen ifrån sig detta. Han till och med sa: "Jag blir orolig för dig, Jakob, när du ställer sådana frågor till mig." En näsvishet som bet ganska hårt i slutet på rättegångsdagen. Åklagaren har precis lämnat platsen. Rättegången är avslutad. Nästa datum att hålla reda på är den 21 mars. Då ska Peter Madsen komma in på de riktigt obehagliga detaljerna om hur han styckade kroppen efter den döda Kim Wall och slängde likdelarna i Kögebukten. Det här är Joakim Palmqvist och Bengt Arvidsson för HD Sydsvenskan i Köpenhamn.